Så där, varmt välkomna till Nordiska museet och en kväll i vår samtalsserie Forest Labs, där vi sammanför olika perspektiv på relationer mellan människor och skog. Både historiskt och jämförande på andra sätt, men med fokus på liv och arbete och förändringar i Norden, eftersom det här är Nordiska museet. Jag heter Lotten Gustafsson Reinius och jag kom till Nordiska museet, kan det ha varit 16, för att få arbeta med ett spännande projekt som senare bland annat blev den här utställningen om Arktis och klimatförändringarna. Och det har varit väldigt intressant att vara på ett kulturhistoriskt museum i ett ögonblick när vi också släpper in och intresserar oss mer och mer för relationen mellan natur och kultur och hur de är sammanflätade på olika sätt. Vad miljö och landskap betyder för människor. Och i den här serien så står ju skogen i fokus. Det finns några processer som pågår här i huset som liksom föder in i det här och som det här projektet står i dialog med. Och bland annat så är det en stor ny basutställning med det lilla nätta uppdraget att skildra livet, vardagsliv och arbete för människor i Norden under 500 år. Det håller kollegorna på med nästan allihop och den öppnar i februari nästa år. En del av jubileumsatsningen för Nordiska fyller 150 år. 1873 öppnades portarna då på Drottninggatan för den skandinavisk-etnografiska samlingen. Arthur Hazelius samlingar som ju också var en del av Skansens historia förstås. Och som kom till i en tid av stora förändringar. Precis som vi lever i en tid när mycket ställs på sin spets och ändras idag. Och man ville rädda undan så mycket som möjligt av traditioner, kunskaper, också föremål och berättelser. Det är som en av de röda trådarna i utställningen, eller kanske törs jag säga grön tråd, i relationen till naturen och till skogen. Så 500 år också av skogshistoria, även om skogen i Norden förstås är mycket äldre. På platser där det inte varit så mycket skogsbrand, där inte skogsbruket riktigt har fått fäste, till exempel uppe i Dalafjällen, har man lokaliserat några individer, trädindivider alltså, som är över 8000 år gamla. Någon av de här kallas Old Chico efter upptäckarnas hund Chico. Och just den här har då ett rotsystem som visar att samma individ, en ganska litet träd idag, har funnits där i 9500 år. På museet så arbetar vi ofta så, även om det kopplar till alla möjliga forskningsprojekt och mångvetenskapliga samtal, så att vi börjar med att gå till arkiv och samlingar. Det är liksom det som är museets köl och raison d'être. Och som vi också är väldigt stolta över att där ha en möjlighet att komma i kontakt med andra tiders erfarenheter och kunskaper. Skogen finns i arkivet. Men skogen där ute i landskapet bär förstås också spår av kulturhistoria och människors aktiviteter. Det går inte att skilja det ena från det andra riktigt. Skogen kan också läsas som en arkiv, ett arkiv. Och det här inspirerade ett litet pilotprojekt som jag och även miljöantropologen Flora Bartlett arbetade med förra året. Men som nu fortsätter med frågor som vetter åt lite olika håll och som bland annat leder till att vi har den här serien som fortsätter nästa år också. Vi började faktiskt med ett samtal som handlade om den förtrollade skogen. Jag tror aldrig vi haft så mycket publik. Vi är jätteglada att ni är ikväll, men detta med magi och skogens existentiella, nästan andliga, religiösa betydelse för oss visar sig vara ett ämne som många kände starkt för och var nyfikna på. Och där hittade vi ju spår i samlingarna, bland annat av hur man faktiskt har vänt sig. Människor vänder sig till skogen med allt möjligt. Också i situationer av stor oro och beråd, som när ett barn är sjukt, så har man kanske kunnat dra det som här genom ett vårdbundet träd. Ett vårdbundet träd, ja, ordet vittnar egentligen om
att det också finns väsen, någonting som är mer än mänskligt, mer än trädsligt också kanske inblandat. Men man kan säga att det är en annan relation där vittnar de också, mellan människa och natur. Man erkänner att det finns något annat där ute, en vital, levande agens som man kanske kan ha utbyten med. Men sen kan man ju fråga sig, varför finns det en sån här fnöskticka på ett kulturhistoriskt museum? Det är väl ingen ordning, den borde ju vara på naturhistoriska kanske. Nej, därför att den är bara ett exempel på objekt i samlingarna som här har en roll att vittna om traditionella kunskaper. Och på den lilla lappen i mitten så står det att den här har använts som fnöske. Och det har ju också en oerhört lång historia. Det är inte bara de här träden uppe på Dalafjällen som är gamla, utan man har ju hittat alltså 3000 år före Kristus, den här ismannen visar sig ha på sig en bit fnöske. Och man kan läsa i Yngve Ryds fantastiska bok om samisk eldkonst att såna här hovformade svampar, hårda fruktkroppar på lövträd, de är otroligt bra om man vill bli av med mygg inne i en kåta till exempel. Då gör man ett litet försiktigt hål med en syl eller någonting vasst, inte kniv så den spricker. Och skalet är hårt så den börjar inte brinna där inne på natten, men innanmätet brinner med en långsam rök som håller undan insekter. Ja, ni förstår, jag kan lätt fastna där, men vi ska vidare, vi ska ut i landskapet och ikväll handlar det om människa, skog och eld. Man kan väl säga med en viss underdrift nästan att vår relation till eld är väldigt ambivalent. Här finns det stora resurser, till och med grundbehov, hålla sig varm, laga mat, överleva. Här finns också stora risker. Och i samlingarna hittar vi spår också, berättelser om hur eld har kunnat ha en rituell betydelse. Det iranska nyåret, man hoppar över eldarna för förnyelse. Valborg, kanske vår motsvarighet. Mysbelysning i all enkelhet, ett sätt att förändra sin tillvaro. Men vi har också förstås omvandlat skog till resurser som inom kolningen. Och idag är det som kallas biobränslen, men som faktiskt bidrar nu till att atmosfären också värms upp. Vilket Greenpeace varnar för. Och här har ni ju också ännu ett tema för kvällen. Skogsbränder som blir allt vanligare, som har pekats ut som ett globalt problem till och med. Och jag är så glad för en del av den här metodiken med Forest Labs. Och också ett sätt som vi arbetade på i Arktisprojektet är att jag har liksom möjlighet att bjuda in dem jag vill tala med. Och idén är inte en liten grupp som kan ungefär samma saker, utan folk som har olika perspektiv och kunskaper. Så kvällens Dream Team har ni här. Vi kommer röra oss i tid och rum. Vi kommer vara i det självupplevda och i forskarperspektiven. Ni kommer få lyssna på författare, antropologer, etnologer och en av våra intendenter. Och jag presenterar var och en närmare längre fram. Men jag vill börja med att säga några ord om den första talaren som är min kollega. En av våra intendenter, Anna Fredholm. Och nästan alla intendenter har det här att de arbetar med samlingarna. Och det gör du också. I den stora utställningen så har Anna tagit tag i den svensk-finska historien, kan man säga, och skogsfinska kulturarvet. Men hon är också vår enda intendent för samtidshistoria. Ja, och Annas rubrik är Eld i skog som kraft och fara. Spår av svedjebruk och magi i samlingarna. Varsågod. Tack så mycket, Lotten. Ja, hej allihop. Ja, Lotten har ju bett mig komma hit idag för att berätta om några spår, kan man säga, av människors relation till eld i skogslandskapet. Så nu blir det några smakprov på föremål, berättelser, bilder och fotografier som vittnar om människors relation till eld i olika tider. Somliga har använt elden som en naturkraft. Andra har kanske snarare försökt freda sig från elden
och dess förgörande verkan. De här tre herrarna ur tre olika generationer, tror jag, som syns här på bilden. De fotograferades av Nils Keiland under någon av hans resor genom finskogarna kring sekelskiftet 1900. Nils Keiland, han var intendent här på Nordiska museet och han hade själv skogsfinskt påbrå. Så för museets räkning reste Nils Keiland runt i finskogarna i Mellansverige för att samla både vittnesmål och föremål som kunde berätta om skogsfinnarnas historia. Så Nils Keiland, han pratade med människor, han gjorde uppteckningar, han ritade en massa, han fotograferade, mätte och samlade in så mycket saker han kunde. Sen fraktades allt hit till Nordiska museet där det kunde bevaras för framtiden. Vilka just de här människorna är eller var som kom med på den här bilden, det känner inte vi till tyvärr. Men vi kan se att de ser ut att stå på ett uppvuxet svedjeland. Mitt ibland små taniga tallar står de där och liksom kikar ut mot kameran. Ser lite frågande ut. För att förstå vad de där människorna gör där, varför hamnade de just där i snårskogen, så behöver vi först vända några sekler bakåt i historien. Vi kommer hit. Eld och svedjande, det har ju använts av bönder i Sverige och Norden så länge vi känner till. Att fälla skog och bränna mark har varit ett vanligt sätt att frigöra nya åkrar, bereda odlingsmarken. Men så i slutet av 1500-talet så bröt svedjebönder upp från Savolax i den dåvarande östra rikshalvan för att bege sig över Bottenhavet och bosätta sig här i de mellanskandinaviska barrskogarna. Anledningen till den här migrationen var många. Det pågick krig i gränstrakterna mot Finland, vilket drabbade bönderna hårt naturligtvis. Det började bli trångt i utmarkerna som användes till svedjande. Och dessutom slog missväxten till under 1580-talet flera gånger. Så många såg ingen annan råd än att ge sig av, bryta upp och söka sig en ny framtid på annat håll. Med sig hade de här svedjebönderna en ny metod, kan man säga, för att bränna skog i syfte att odla på marken under en kortare period. Och det är den här typen av svedjande som brukar kallas för svedjebruk idag. Och den specifika metoden som de här bönderna tog med sig kallade de för hota. Under loppet av några decennier bara så bildade de stora finskogsområden. Det sträckte sig ända uppifrån Ångermanland i norr, ner till Tivedskogarna i söder och bort mot norska gränsen i väster. Den här etableringen, den möjliggjordes av skogsfinnarnas specifika kunskap att omvandla de här ganska svårgenomträngliga granskogarna till odlingsbar mark. Så från 1580-talet och ungefär under fem decennier framöver så kom ungefär 15 000 skogsfinnar hit. Och många av deras ättlingar lever ju kvar här idag, både i Sverige och i Norge. Och svedjebruket det fortsatte, om än i minskande omfattning, ända in på 1900-talet på sina håll. Här ser ni nu ett elddon som Nils Keiland samlade in från Flor i Hälsingland 1904 var det. Fodralet är tillverkat av näver och det innehåller ett eldstål, en bit fnöske som Lotten var inne på tidigare. Det fanns också där en liten bit flinta som nu saknas. Sannolikt har elddon av det här slaget använts för att göra upp eld i skogen och tända svedjefall i äldre tider.
Jag nämnde ju att den svedjemetod som skogsfinnarna tog med sig kallades för hota. Det som kännetecknar hota, det är bränning av skog, särskilt granskog då, för att odla under en kort period, och man odlar huvudsakligen tuvråg. Den här bränningen, den gör att kväve och andra näringsämnen frigörs ur skogen. Och det här skapar gynnsamma förutsättningar för att odla naturligtvis. Valet av svedjeland hade stor betydelse. Den bästa marken, den var den som låg högt. Tät granskog sökte man gärna en sluttning eller på en höjd. Sen odlade man svedjefallet inte mer än ett par år. Andra året så sådde man också rovor och i senare tid då potatis. Och sen efter ett par år, då kanske man tillät sin boskap att gå och beta där en tid innan svedjelandet tilläts växa tillbaka och så att säga bli en del av skogen igen. Själva svedjebruket gick till så att träden som växte på svedjefallen fälldes framåt vårkanten. Samtidigt tog man tillvara allt som kunde användas för att tillverka bruksföremål som näver, som trädkotor, som bark och annat virke. Och det som sen blev kvar då av de fällda träden, riset och grenarna, det fick ligga kvar där och torka åtminstone till försommaren året därpå. Sen brändes svedjan. Brukligt var då att tända på flera olika ställen i svedjans utkanter så att lågorna skulle söka sig mot varandra och mötas i mitten. När elden hade tänts så dånade det och brakade det av de tilltagande lågorna. Det är lätt att föreställa sig den här intensiva hettan och den kraftiga röken som steg mot himlen. I ett frågelistsvar från Nordiska museets arkiv från 1929 beskriver Murre Möller från Arbro i Hälsingland hur det här kunde upplevas med ganska målande ord. Han säger: röken stod i höga sky. Det dundrade som åskan. Skogen brann som krut. Och som ni ser här på bilden, kanske om ni tittar noga, så ser ni att de hindrar elden från att sprida sig utanför svedjefallet med hjälp av blöta granrisruskor som piskades mot flammor och gnistor där de uppstod. Men det fanns också andra knep för att hindra eldens framfart i skogen. Och i Nordiska museets folkminnessamling finns en hel del uppteckningar som handlar om just det där. Där berättar man om olika åtgärder som fanns och kunde vidtas i förebyggande syfte, kan man säga. Och ett av de allra mest omtalade tillvägagångssätten där, alltså för att hindra elden från att sprida sig utanför svedjelandet, det var just att binda lågorna med hjälp av åskviggarnas magi. Och här ser ni en sådan åskvigg från Nordiska museets samling. Just den här kommer från Uppsalsby i Värmland. Åskviggarna, de troddes falla ner från himlen i samband med blixtnedslag och åskknallar. De har i den folkliga traditionen tillmätts magiska egenskaper i form av både skydd och bot av olika slag. De har också kallats för torsviggar efter åskans gud inom fornnordisk mytologi. De flesta åskviggar är ju forntida stenyxor som har blivit kvar i marken en längre tid och sen kanske påträffats vid bearbetning av åkermarken långt senare. Men åskviggarna, de tilltroddes alltså på sina håll förmågan att binda elden med magi. Och det finns flera vittnesmål som handlar om att de användes just när svedjelanden skulle brännas. Ofta berättas det att de skulle dras tre varv mot sols i runt svedjelandet för att då skulle elden inte kunna ta sig över den markerade linjen. Ifrån finska Sjundeå berättas det så här: åskpilen ska vara med när man bränner svedjeland och då ska man gå omkring svedjelandet med densamma. Så har elden ej makt att komma längre än till det ställe man har gått. Likaså berättar man från Österbotten i slutet av 1800-talet att
En man haft 4 åskviggar bundna vid en käpp och släpat dem längs marken kring elden. Över detta band troddes elden ej kunna gå. Ja, i folkminnesamlingen finns också många berättelser om vad som kunde göras om elden redan hade kommit lös i skogen och katastrofen så att säga var ett faktum. Ifrån Lekvattnet i Värmland så berättade Mattes Jönsson följande historia 1935. Något som han enligt uppgift hade bevittnat med egna ögon 45 år tidigare. En gång brann det vid Sikusberg och det var en man som hette Ose. Han hade ett ställe i närheten. När han såg att det var skogseld så nära gick han upp på sitt tak och satt där med täljkniven i munnen. Och elden härjade våldsamt och många ställen brunnade ner. Men Oses ställe skonades. Ja, från Skåne så berättas det i slutet av 1800-talet så här. Vådeld kan stävjas och släckas medelst mystiska besvärjelser och vissa skrivtecken som skrivas på spån och kastas i lågorna. Och ifrån Kjula socken i Sörmland så har vi ett exempel på en sån där magisk radatecken som skrevs ner sommaren 1868. Det står helt obegripligt så här. IFO 3T VELU. E3 AN SV. SE stort E. BOR SUN streck B streck. Ja, det förekommer också flera andra längre besvärjelser som ska användas för att stävja eldsvådor. Och exemplet lite längre ner, det ska ha nedtecknats någon gång under 1700-talet. Jag läser. Ja, man är du eld vid Guds faderns och sons och dens helige andes, att du all blir stilla och icke förhäver dig med frasande och bätterhetsnit och med din grymhet och den du dig itända välle och din eld som du framföle, det förbjuder jag i kraft och med den ed som Gud han dig på berget Siska förbannat hava, att du skall strax stanna och det din namn faders och sons och dens helige andes. Amen, amen, amen. Här ser ni Stina Persdotter i Dalarna som gör upp eld med stål och flinta. Fotot är taget av Nils Keiland 1916. För lika många berättelser som det finns om människor som sökt vägar för att stävja elden, lika många berättelser finns det om människor som har använt sig av eldens kraft för skydd och för hjälp. I Sätakunda i nuvarande Finland så nedtecknades i juni 1684 så här. Aftonen mot Kristi himmelfärdsdag gjorde en 80-årig kvinna eld av spånor på landsvägen mellan sina åkertegar och sade åt den förbiridande prästen, jag välsignar mina åkrar. Likaså berättar Maja Eriksson i Rackeby i Västergötland 1926 att man eldar på vårarna för att allt dåligt ska fly från markerna och för att man ska få en god årsväxt. I de här båda berättelserna som nedtecknades med 300 års mellanrum så är det tydligt att elden kopplas till en renande och helande förmåga. Och elden beskrivs i de här berättelserna som en väldigt mäktig kraft att räkna med. Bruket att elda in vid åkrarna för att skydda säden mot den första frosten, det är vida omtalat, något som ska ha använts av många. Men lite mer förvånande är kanske berättelserna om att eldning också ska ha använts vid svår torka för att framkalla regn. Ja, 1881 upptecknades i Helvi socken på Gotland följande. Vid Lauders hade en bonde under en sommar svår torka sökt framkalla regn. Han hade vid ett öppet fält kört ut ett stort lass grenar och tänt på. Samt haft långa stakar stått och slagit i brasan så att gnistor sprutat upp. Moln blev det, men troligen inget regn. Ja, om elden hade kraft att framkalla regn verkar alltså mycket osäkert. Men
att elden hade kraften att få saker att växa ur jorden, det var ju något som skogsfinnarna kände till. Och jag tänkte att vi skulle återvända dit till svedjebruket där jag började först innan jag lämnar ordet vidare. I samlingen så har vi flera exempel på såna här gryfsor. Just det här exemplet kommer från Långnäset i Dalarna. Och den samlades innan Nils Keilan 1903. Den illustrerade gryfsan där ovanför är hämtad från ett frågelistsvar av Nils Wirén. Gryfsor, det användes till att mylla ner rågkornen på det brända svedjelandet. Det gjorde man ofta någon dag efter bränningen medan askan och jorden fortfarande var lite ljummen. Sådden, den myllades ner mycket ytligt. Man sådde mycket glest. 7 korn på kalvskinnet var ett vanligt förekommande mått, berättas det. Och Nils Wirén som har ritat den här gryfsan, han beskriver tillvägagångssättet med gryfsan så här. Samtidigt som man gjorde en vickande rörelse stötte man med gryfsan upp och ner i jorden. Avsikten med detta specialredskap var att mylla ner utsädet invid stubbar, rötter och stenar där man hade svårt att göra detta med en vanlig granruska. Ja, först på sensommaren eller tidigt på hösten året efter sådden kunde rågen skördas. Och då var skäran ett vanligt arbetsredskap. Här ser ni ett exempel på en rågskära från Ljusnarsbergs finnmark i Västmanland. Den skänktes hit till museet 1883. Rågskäran den användes framför lien eftersom det var så ojämn mark på svedjorna. Och man ville undvika att slå av alldeles för många rågkorn som skulle gå till spillo. Svedjebruket det gav ofta en rik skörd och det sägs att odling på svedjorna kunde ge mångdubbel avkastning på utsädet jämfört med vanligt åkerbruk. Då. Och slutligen Gunnar Johansson i Halland, han har ritat och beskrivit alla de här stegen, alla momenten med svedjebruket och framställt det nästan som en tecknad serie. Det här ritade han 1943 som svar på en av museets frågelistor om just svedjebruk. Så här kan vi se och följa hela händelseförloppet från det att skogen huggs, svedjan tänds, rågen skördas och slutligen när skogen får växa tillbaka igen där på svedjelandet. Jag tänker att i Gunnars uttrycksfulla bilder är det tydligt att den detaljerade kunskapen om svedjandet fortfarande fanns kvar i mitten på 1900-talet. Och på andra platser så lever och praktiseras den här kunskapen fortfarande idag i stor skala. Då har det blivit dags för mig att lämna vidare ordet till Bengt G. Karlsson. Tack för uppmärksamheten. Tack Anna. Efter den här exposén i samlingarna och som verkligen ångade och rök och förflyttade oss på ett fantastiskt sätt. Så rör vi oss nu också geografiskt. Och nästa talare är en kollega till mig på min andra arbetsplats. För jag delar ju min tid mellan Nordiska museet och Stockholms universitet. Och där finns då Bengt G. Karlsson, även kallad Beppe Karlsson ibland. Som är professor i socialantropologi. Och som har forskat länge om just människa, miljö, landskapsrelationer. Inte minst med ursprungsfolk i Asien och Indien. Att bruka skog med eld om svedjebruk i östra Himalaya. Okej, nu ska vi se om det fungerar. Tack. När vi hade lite förmöte för det här seminariet så ville Lotten att vi skulle fundera kring boken The Pirate Scene av en amerikansk Stephen Pine. Och jag tänkte först, och den heter The Pirate Scene. Och det finns ju begreppet antropocen, vi lever i antropocen idag. Så sen är det en massa personer som har lanserat andra typer av begrepp liksom på det här. Så det finns
antroposyn, kapitalocen, plantationocen. Så jag tänkte, okay, pyrocen, det känns igen, har vi liksom gjort någon tweak på antroposenbegreppet. Så jag tänkte, det är nog säkert inte så användbart. Men sen när jag bara kikar på den där boken så tycker jag faktiskt att den är jävligt bra. Men jag tänkte bara ta med oss tre grejer från den boken. Och det han pratar om i inledningen av boken, så pratar om tre paradoxer som har att göra med the fire scene idag. Det första är då liksom att ju mer vi försöker ta bort eld från platser som har utvecklats tillsammans med eld, ju mer våldsamt kommer elden tillbaka. Det var första paradoxen. Den andra paradoxen är, desto mer media pratar om de här stora skogsbränderna som vi kommer få höra mer om sen, desto mindre områden är det faktiskt på planeten som brinner idag. Och den tredje paradoxen är att vi måste, så att säga, att vi måste minska förbränningen av fossila bränslen, men samtidigt måste vi öka brännandet av mark för att, som han säger, skapa en mer robust eldlandskap. Och jag tänker att det är precis det som jag kommer att prata lite grann om, just hur skapar man robusta eldlandskap kanske. Anyway, så vi beger oss då till, så jag har då främst jobbat i nordöstra Indien, och nu har jag ingen karta med mig tyvärr, men där olika aspekter, alltså Svedjebruk har ju varit en sån där grej som alla stater, jag vet inte, du tog inte upp så mycket relationen till staten, men stater eller regeringar brukar sällan tycka om Svedjebruk. Och det var fallet här i Indien också. Så när engelsmännen började ta över skogsområden eller koloniserade Indien helt enkelt, så efter ett tag så började man bygga järnvägen på 1800-talet, och då behövde man himla massa timmer. Och då kom man på att okej, vi skapar ett skogsreservat. Och skogsreservat på den tiden innebar att man var liksom timmer, platser där man skulle liksom plantera träd och få timmer. Och det viktigaste med att man etablerade skogsreservat för timmerproduktion, och då hade man ju tagit till sig idéer från Tyskland, alltså idéer kring vetenskapligt skogsbruk som började tas fram slutet på 1700-talet, början på 1800-talet. Och det här var någonting som engelska kolonialmakten tog till sig, de här idéerna. Så det var även tyskar som jobbade inom det indiska skogsdepartementet i början. Men då var den första sanningen i det vetenskapliga skogsbruket, det var att man skulle förhindra att skogen brann. Så man skulle ha liksom forest protection, det var det viktigaste. Och då var det ju förstås knepigt att man hade massa folk som sprang runt där och svedjade i det här. Så svedjebruk förbjöds ju inom alla skogar som hade förklarats vara skogsreservat. Och det intressanta med en liten bisats här, men när man då gjorde det, det var ju de två trädslag som man var främst intresserad av, teak och sal, heter Shorea robusta, det är ett hårt trädslag som man använde för att göra sådana här sleepers, vad kallas det, alltså för järnvägs, vad heter det? Sylar heter det, precis. Anyway, och då, så när man hittade salträ någonstans i skogen, då sa man okej, här ska bli ett skogsreservat. Och man kom in med sin vetenskapliga skogs och förbjöd folk att elda eller svedja. Men vad som hände var att då växte ju skogarna igen där. Så efter man hade avverkat och förbjöd folk att komma in och elda, så blev det ingen mer salträ. Så man förstod att det här var någonting fel, elden var produktiv. Så man så småningom så tillät man svedjebruk i en fas i de här skogarna. Men som sagt, under engelska brittiska kolonialtiden i Indien, men också när Indien blev självständigt, så har man hela tiden staten varit mot svedjebruk. Man har sagt att det är ett primitivt sätt att, och slösaktigt sätt att bruka skog. Så man har försökt att förbjuda det. Men det faktum är att det lever ju en massa folk i skogsområdena, även de här områden som har blivit skogsreservat. Och någonstans så förstod man att vi kan inte förbjuda det totalt, för då kommer folk att svälta ihjäl och då blir det uppror och sådana saker. Så man på något sätt, det var inte tillåtet, och man försökte få folk att avvänjas från att svedja. Men man lät dem ändå hålla på. Och det är så det har fortsatt även idag. Så det är många uppe i nordöstra Indien, i bergsområden, som fortfarande lever på svedjebruk.
Och jag har då bland annat nu i olika studier, men en studie där vi håller på nu och är intresserad för kulturgrödor. För bland många av de här ursprungsfolken så har man kommit fram till att okej, vi måste liksom återvända till att börja odla våra kulturgrödor som delvis har ersatts av ris. Och så man vill komma tillbaka, för de här kulturgrödorna inser man, de är mer robusta under klimatförändringar, men också att de är mer näringsrika. Så det är liksom en vändning, och att de också bär våran kultur. Liksom när vi sår med de här gamla grödorna så är det som liksom att vi bär med oss hela historien flera hundra år tillbaka. Och när vi också äter de här växterna eller de här grödorna så är det liksom också att genom kropp, hela liksom metabolismen, så skapar vi oss själva. Så de har kommit tillbaka och man har liksom, och vill odla de här. Och var odlar man mycket av de här kulturgrödorna? Jo, men det gör man ju i Svedjan, genom Svedjebruket. Så det finns liksom, just nu så är det som en kamp mellan de som säger att okej, Svedjebruk kan vara miljömässigt hållbart om man har nog långa. Alltså jag vet inte, du pratar ju lite grann, jag vet inte om jag hinner gå in på det, men hur ett svedjebruk fungerar, det är att man hugger ner skogen som du sa, man låter det torka, tuttar eld på det och så kommer man och så planterar man där. Och i de här fallen så är det ofta så odlar man två säsonger och sen kan man komma tillbaka och ta vissa sådana saker. Men det som har hänt är att när det här fungerar med hyfsat, vad man ska säga, traditionellt sätt, så kanske man kom tillbaka efter 20 år eller 25 år, kommer familj tillbaka på samma plats och sveder. Och då hade ju skogen växt igen ganska bra, så när man då brände så blev det bra mylla så att säga, och mycket kväve. Men om du har befolkningsökning och områden som tas över andra saker, nationalparker eller blir städer och så vidare, så kommer man tillbaka till kanske efter fem år och i vissa fall efter 3 eller 2 år. Och då blir inte det här ett längre miljömässigt hållbart form av jordbruk. Så det är en diskussion om, kan man göra om svedjebruk så det blir lite mer hållbart, eller är det liksom trots kört idag på grund av att vi har ökad befolkning och att mark har tagits över till andra saker. Men då kommer just det här med att jo, men man vill ju ändå hålla på, för att det är ett sätt för oss att bära vår kultur, så vill man hålla kvar i svedjebruket. En annan aspekt av svedjebruk som är jävligt intressant, det är en aspekt som antropologen, statsvetaren James Scott pratar om, att han har skrivit en bok som heter The Art of Not Being Governed. Men han säger liksom att svedjebruk är ett sätt att hålla staten på en armslängd. Alltså det är svårt för en stat. Stater tycker om grödor som växer samtidigt som vete, ris, saker som du kan komma in och beskatta. Så skattmasen vet när riset är klart, och kommer man in och säger att ge mig 50% av din skörd. Men svedjebruk, i en svedja så kanske du planterar 20, 30, 40 olika grödor och de poppar upp lite nu och då. Så det är ganska svårt för liksom skattmasen att komma och gräva upp om du har taro eller någonting annat där. Så att Scotts argument är att folk uppe i bergsområdena, de har alltid velat hålla sig undan från staten och från kontrollen från staten, och därför är man svedjebrukare. Det är ett val man gör. Så jag tycker den idén är ganska intressant också, att det inte blir kontrollerad. Jag tänkte bara, jag vet inte om jag pratar för länge redan, jag tänkte bara visa några bilder. Jag hade fått skickat med en kort filmsekvens, men jag tror inte att kom den med. Är det här en filmsekvens? För det var. Men just det där du pratar om, vilket ljud när man eldar svedjan, det är verkligen mäktigt, alltså starkt och den känslan. Och det är mycket av det du beskriver är samma sak. Man eldar, man försöker hålla koll på det hela, att det inte sticker iväg. Så här ser det ut efter. Alltså det här var ju när man svedjar, folk håller på, och det gör man ofta tillsammans. Och det är en annan aspekt av svedjebruket som skiljer från att när du odlar svedjebruk så gör man ofta det tillsammans. Man väljer bort, okej, det berget i år kommer vi att svedja. Då har man då delat upp, men hela byn är där och svedjar. Så att säga. Sen flyttar man, så kör man där. Så att säga. Så att det är också en känsla av, till skillnad från annan typ av jordbruk där man har med sina egna jordlotter. Så att säga. Vad som händer med mycket svedjebruk nu är att det omvandlas till små plantager av areca nut, alltså olika sådana cash crops som då blir mer individuellt ägda. Anyway, det här brinner det, och så sen här har det brunnit, och här
har också brunnit. Jag tänkte gå över, sen går vi med till en... Här är då från... Här var vi i en by som heter Chisam som ligger i Nagaland i nordöstra Indien. Som har blivit känd för att de har odlar, just för det här, att de är speciellt bra på att odla sina kulturgrödor. Och här är vi då med, följer vi med en dag bara för att pröva på hur det är att jobba i ett svedjefält. Och här är en kvinna som, här är liksom andra årets svedja. Så de hade svedjat förra året och nu eldar man bara lite grann för det som hade, och så odlar man en andra säsong. Som ni ser så sitter hon nere, hon har en sån här jävligt cool, det är som en gräs... jacka kan man säga, som både fungerar som mot liksom en regnjacka men också mot solen. Och det är det som är det slående, när man är en hel dag ute så bränner ju solen otroligt mycket. Och alla, det var ju mest kvinnor, alltså det är mycket kvinnor som är ofta är ju männen som hugger ner träden så att säga. Sen är det mycket av själva odlandet är kvinnor som utför bland de här. Men de var noga med att täcka kroppen med kläder, alltså de hade jävligt mycket kläder på sig. Det tror jag också för att helt enkelt inte man skulle skydda sig från solen. Ja, det här är också en bild hur det ser ut. Det som är lite intressant här som ni ser är i den här området så håller man på med en speciell typ av svedjebruk där man lämnar kvar, ni ser de här träden och det är en speciell typ av alträd som är... som är jättebra för att binda kväve. De heter old tree på engelska och det är någon typ av alträ. Man köper av alla grenar på dem, de mesta. Och så ser man träden överlever själva svedan. Och så får man både lite ved, trädet binder kväve och finns kvar där. Och det är en typ av traditionellt svedjebruk som har visat sig vara det mest ekologiska, mest miljömässigt hållbara. Du tittar på mig nu som jag antar att jag använt min tid. Alltså. Ja, men vi kanske kan komma till, vi kanske kan, alltså jag har ingen jättebra avrund. Jag tror att jag, alltså, jo, men jag tänker men då att ja, men just det här med har svedjebruket, det är en sån där grej då, att om man då tänker att man är, som jag jobbar med ursprungsfolk, och mycket av det här är liksom att ungefär vi tänker sameproblematik i Sverige. Men alltså att det finns ett värde i att upprätthålla både en jordbruksform men också en levande kultur. Alltså olika typer av jordbrukspraktiker. Men samtidigt så är ju den här liksom kampen mellan att... jag tänker mig, finns det någon framtid för den här typen av jordbruk? Det är den frågeställning som jag tänker mig. Det är en sak som händer nu som vi ser är att staterna har börjat säga okej, vi förstår att det kan göras miljömässigt. Så man säger inte hela tiden att ni måste sluta, ni är primitiva. Utan man säger okej, vi kan förstå att det här kan vara bra. Men vi försöker ändå att få er att odla oljepalm eller oljepalm eller andra saker. Men vad som händer nu är att den yngre generationen, de vill inte längre hålla på med det här. Och det är det vi har i en annan studie, vi har tittat på folk från de här områdena som migrerar ner för att det är ett jävligt hårt jobb. Alltså det är fysiskt enormt, nu är det här ganska, det är inte så brant, men vissa andra sådana här bergslutningar, alltså jag och min kollega, vi hade problem med att gå igenom och man föll nästan ner. Va? Men där ska man då, så det jobbet är nästan att det bygger på att du från unga år är ute i fälten och jobbar med det. Och den yngre generationen helt enkelt, de vill ha ett annan typ av liv. Så många har liksom flyttat och tagit för att få jobb och så. Och nu är det många äldre kvar. Och det är svårt för en äldre, alltså just det tungt arbete, speciellt när du ska hugga ner och bränna. Så att på något sätt så är det att vissa säger nu att det är inga längre som tar upp så stora svedjeområden i vissa områden av nordöstra Indien eller östra Himalaya. Och att de yngre vill inte jobba. Så att oftast om man tar upp, de har upp mindre områden och man odlar ofta bara en säsong. Så på något sätt så är det som att det minskas av sig själv genom att de yngre inte längre vill göra det. Men som jag sa ändå, som för oss då, som är intresserade av de här traditionella grödorna, så är det jävligt intressant med svedjebruk. Det är fantastiskt. Och det är precis det som du var inne. Alltså när man eldar så frigör man kväve. Men man tar ju också bort skadeinsekter och ogräs från marken. Så det blir enormt bördigt. Finito.
Man vill höra mer. Det är bara det. Men vi kommer återvända. Och jag antar att ni också sitter och tycker det är spännande att få se en svartvit värld plötsligt visas i färg och att det är så likt. Och alla de här frågorna som vi kanske kan komma tillbaka till om hur relationen mellan staten och olika grödor och traditionella sätt att odla. Det vet vi ju att det kom ju massa regelverk mot svedjebruk som motade, begränsade, försökte stoppa ömsom bjöd in och ömsom försökte sätta P för det. Så att det finns många paralleller där. Och nu har det tagit oss till samtiden. Och vi fortsätter i den nära samtiden. Men vi går tillbaka till det mellansvenska skogsbältet så ni förstår hur vi rör oss här. Tid och rum. Nästa talare är Sven-Olof Karlsson. Du är varmt välkommen och faktum är att så fort den här serien började så var du en av de personer jag tänkte på. Jag skulle vilja höra Sven-Olof tala om det här i Stockholm och på museet. Han är författare men också skogsägare. Får jag månskensbonde kanske helt fel uttryckt, men du rör emellan Nyhyttan i norra Västmanland och Bagarmossen. Och har skrivit bland annat en reportagebok om den stora skogsbranden i Västmanland, Brandvakten, som då nominerades till en av årets bästa fackböcker i augustpris nomineringarna. Och då kan man ju tänka att det var några år sedan, men den blir ju bara mer och mer aktuell i Pyro-scene som Bengt tog upp. Senaste priset, Hedenvindplaketten. Grattis till det. Tack. Det var väl bara några dagar sedan. Och har bland annat beskrivit som en av de som skildrar erfarenheter av svensk landsbygd och har givit bygdromanen en plats i 2000-talet. Tack så hemskt mycket. Jätteroligt att vara här ikväll. Ja, jag kommer att berätta lite grann om hur det går till när man blir öga mot öga med en jättelik skogsbrand. Det som i internationella termer kallas för en megafire eller en megabrand på svenska eller svengelska. Som sagt, Nyhyttan, där ligger mitt föräldrahem. Ett sånt här litet småbruk som är så litet så ingen vill ha det och som är så stort så man kan inte strunta i det. Den här delen av Bergslagen, det är liksom allt handlar om att göra järn. Och därför har alltid skogen varit stenhårt brukad och den har alltid brunnit men kontrollerat för att göra träkol. De sista järnbruken som drevs med träkol stängdes på 1950-talet. Slutet av 1950-talet. Så ända fram till dess så var liksom träkolet en sorts bensin. I min hemby så fanns det kolmilor. Inte uppe på skogen utan nere vid gården som man hade nära till dem. Och de var gjorda i betong så de såg ut som så här andra världskrigsbunkers som man eldade i och gjorde träkol. Så det var högst vardagligt. Och det här hårda skogsbruket har ju medfört en massa saker. Men till exempel för skogens del att alla träd är likadana. De är lika höga, de är lika gamla och det är samma sort. Monokultur. Och det skulle visa sig få stora effekter. Så för att göra en lång historia kort så var det en skogsmaskin som råkade sätta eld på ett hygge 31 juli 2014. Han gjorde det han skulle, tömde brandsläckaren. Det hjälpte inte, det var en tennisplan ungefär som brann på ett hygge som var rensat sen förut. Liksom. Så det fanns inte så mycket bränsle där, men det brann bra ändå. Han ringde 112, började vänta på brandbilen. Han ringde 112 igen. Hur går det? Kommer det någon brandbil snart? Och, ja, till slut har han väntat en timme. Det här larmsamtalet börjar bli väldigt långt nu. Han börjar känna sig ganska ensam. Den här branden är inte en tennisplan längre. Den är mycket större. Det finns inga gatskyltar. GPSen är lite opålitlig. Brandbilarna hade kört vilse så det stod ett följe med bilar någon helt annanstans. Och så där håller det på. Så den här branden var inte så gräslig från början, men vädret var varmt och blåsigt och hett och torrt.
branden blir lite större hela tiden. Och jag var i Nyhyttan med min familj och följde det här via radion, men tänkte inte så noga på det. Det brinner väl då och då. Och i efterhand så har jag fått veta ungefär vad som hände. Såna här saker som att det plötsligt landar en enorm militär helikopter och sa, kan vi hjälpa till? Ni verkar inte ha så bra koll. Och insatsledaren svarar, nej, ni kan åka, vi klarar oss bra ändå. Så helikoptern fortsatte ända hem till regementet i Piteå. Och vid det laget så hade det spårat ur nere i Västmanland, så den fick vända och åka tillbaka igen, vilket tog 10 timmar någonting. Olika brandkårer samarbetade inte. Man diskuterade vilken kommun det brann i så att man skulle slippa släcka. Är inte det här i Sala kommun? Nej, jag tycker faktiskt det ser ut att vara i Västerås. Så branden rörde sig ofint nog över kommungränserna. Så vid ett tillfälle så beslutade Västerås brandkår att det här är inte vårt bord, tack och hej. Så de stängde av pumparna och rullade in slangarna och vinkade hej då och åkte. Och bara några timmar senare så ringde de andra brandkårerna i panik igen och ringde tillbaks dem. Så ni märker liksom att samhället inte riktigt tog det här hotet på allvar. Så ja, den växte successivt. Jag har en karta i boken som kommer att finnas och till salu sen i restaurangen i minglet, som visar hur den växte lite successivt. Men jag tänkte hela tiden, det här är ju långt borta från oss. Vi behöver inte bry oss om det där. Och skulle branden ändå komma nära, det här var söder om oss, då är ju ändå sjön emellan. Den kommer att stoppa alltihopa. Men så blev det inte. Utan den 4 augusti så började det blåsa som bara tusan. Och det var jättehett. Och då började den här branden storma fram. Vi har fler ögonvittnen här i publiken faktiskt. Så branden började plötsligt röra sig med 90 meter i minuten. En front som var 5-6 kilometer bred, gick rakt norrut, driven av vinden. Man säger att en duktig löpare kan göra 90 meter i minuten, och då brukar jag svara, inte i sån terräng. Inte i ogenomtränglig produktionsskog. Men det gjorde den här elden utan vidare. Så att säga, vid lunch ungefär, då tyckte vi att livet lekte i stort sett, men vi tyckte att det var lite rökigt och sådär. Så min fru och vi hade, våra barn var riktigt små. Vi tänkte så här, vi ska nog ta och åka härifrån, för det blir så rökigt så barnen kan liksom påverkas av röken. Men det som hände härnäst var att vips så var den här branden, den hade rundat den där sjön som jag inbillade mig skulle skydda oss, och den var framme vid oss. Nästan vid bebyggelsen. Så jag insåg ett antal saker. Det första var att all skog som jag ägde och som min pappa hade odlat upp och min farfar dessförinnan, den var förintad, den var historia. Om det är ett eldsken som är så långt horisonten räcker och ungefär 4 trädhöjden av så här riktigt ockra orange, då finns det ingen skog kvar, det finns ingenting kvar där. En annan insikt var att vi människor, mänskligheten, vi är så små. Vi får bara vara med så länge moder natur har lust att låta oss vara med. Och nu hade hon tappat lusten. Det var väldigt tydligt. Och den tredje insikten var, vi måste härifrån. Vilket möjligen kunde bli svårt. Byn ligger längst in i en återvändsgränd. Det är 3 kilometer krokig grusväg. Ända tills man kommer ut till en öppen landsväg med fler vägar att välja på, så att säga. Och eftersom den här branden hade rundat en ganska stor insjö och tagit sig ända in på skogsbrynet, så kunde den ju fortsätta och liksom skära av vägen ut och stänga oss inne. Så vi hade goda skäl att vara rädda för att bli uppbrända eller rökförgiftade eller så. Så jag ska läsa några rader om hur det kändes i det ögonblicket och vad som hände. Och sen ska jag fortsätta berätta lite om efteråt. Hur ligger vi till i tid? Ganska bra. Blåstens ohyggliga kraft gjorde mig säker på att den skulle driva elden ut i fältets torra, finfördelade gräs. Jag visste ännu ingenting om hur stora bränder fungerar, men jag hade för mig att gräsbränder sprider sig fort.
Så snart skulle elden fästa i de trädbevuxna slänterna in till logen och laggorn. Det fanns inget mer jag kunde göra än att ta oss härifrån. En brandbil dundrade förbi, märkt Göteborgs stadsbrandkår. Hade alltså brandkårer kommit hit ända från andra sidan landet? Svetten rann om min lillebror. Han slängde in flyttkartonger fyllda med gamla fotoalbum i bakluckan. Han älskar gården och byn lika mycket som jag. Jag såg mig om en sista gång medan vi tog på säkerhetsbältena. Varför hade jag inte en telefon med kamera? Varför hade jag inte reparerat bilens luftkonditionering i tid? Varför hade jag aldrig dokumenterat något? Här fanns alla minnen och allt viktigt. Varje pryl och fläck var laddad med mytologi. I husen var hyllmetrar av bokföring och papper magasinerade, som mina hand- eller maskinskrivna bokmanus. På väggarna hängde många tavlor som min morfar målat, jämte olika kolorerade original från fotografins barndom. I alla hem runt om brandområdet utspelade sig liknande scener. Fordon packades, folk rusade omkring, yr av flykten, av beslutsångesten. Någon hann locka in katten i buren. Någon hann rycka åt sig motorsågen. Ifall rotbrända träd skulle falla över vägen, någon glömde sina mediciner. Andra vägrade åka tills polisen tvingade ut dem. En av byns äldsta skrockade. Man ska ju ändå till krematoriet sen. Branden visslade och brummade, ackompanjerad av helikoptrar. Än såg jag inga poliser, vakter eller militärer. Än hade jag inte hört några meddelanden till allmänheten. Röken ringade in oss. Vi körde iväg. Säkra på att ha sett både gården och byn för allra sista gången. Någon gång skulle jag väl få komma tillbaka, men då skulle absolut allt vara förstört. Och ibland glömmer jag att berätta för publiken hur det gick med just det. Och jag ska inte förstöra kvällen för er med att göra så nu. Men kort sagt, så såna här bränder blir så starka så de skapar som ett eget väder. Så den drev sig själv rakt förbi bebyggelsen. Massor med skog förstördes, massor med egendom. Men bebyggelsen i min lilla by klarade sig helt och hållet. Det var som om det stod en glaskupa över byn. Så när vi väl fick komma tillbaka senare var allting orört. Men det var otroligt skakande att vara utlämnad åt en sån här stor skogsbrand. Och idag är liksom skogsbranden vardagsmat i det kollektiva katastrofmedvetandet. När ni knäpper på nyheterna, då finns alltid en skogsbrand med i vignetten så här som fladdrar förbi på Rapport. Det finns dramadokumentärer på streamingkanalerna. Det finns massor om det liksom. Men det här var liksom den svenska moderna skogsbrandens ground zero. Och jag började ju förstås rapportera direkt ifrån den. Jag är frilansjournalist också. Insåg snart att jag måste skriva en bok om det här, för det var en så stor grej. Och att jag måste nå så många som möjligt. Så jag började titta på saker som angick fler än folk i Nyhyttan, helt enkelt. För det är en begränsad läsekrets, nämligen. Då hittade jag såna här saker som vi har varit inne på. Eldens relation till mänsklighetens vedjebruk, miljöförstöring, globala och lokala miljöproblem, utsläpp eller artdöd och så vidare. Men jag hittade också en slags grävande journalistisk berättelse som rör själva samhällskroppen. Ni märker att jag pratar lite om en illa förberedd och illa organiserad brandkår. Det är inte för att räddningstjänsten, att de som jobbar där är dumma i huvudet, utan de är underbetalda, de är nedskurna, de är rädda för att spräcka budget. Har ni hört något så dumt? Så för att spara övertidstimmar så kom den här branden att kosta totalt 2 miljarder kronor i förluster. Man kan säga att den liknar lite grann en bankkris. Det finns ett talesätt om att vid varje bankkris så brukar det sluta med att socialismen får komma och rädda kapitalismen. Alltså när bankerna går tillräckligt dåligt, då går staten in och räddar dem. Och det här är ett sånt exempel. Både den statliga och den privata skogsindustrin har liksom gått in väldigt hårt för att renodla och likåldra skogarna.
Och när klimatet blir extremt torrt och hett, då får man den perfekta brasan där vid lag. Den här branden stannade till sist. Det var ingen som släckte den. Den var för stor för det. En så här stor brand innehåller lika mycket energi som ett kärnkraftverk. Vad kan en helikopter med vatten göra då? Ingenting. Så den slocknade först när det led mot kväll. Så temperaturen sjönk och luften blev lite mindre torr. Framförallt så nådde den utförsbacke och den nådde fenomenet som kallas för blandad skog. Det stod lite lövträd inne bland tallarna och granarna och de bromsade elden. Så då i en kil ungefär uppe vid broarna kunde det ta stopp äntligen. Men det var inte en människa där och såg det, för alla hade evakuerats. Ja, och jag skulle kunna prata ihjäl er om det här, för jag skrev den här boken som sagt och en del andra reportage och granskningar, och det blir liksom, den här skogsbranden förändrade både mig och den här hembygden totalt i grunden. Alla som var med om den här katastrofen kommer att prata om den så länge de lever. Och jag hör ju tydligen till dem. Men jag fick också inom loppet av några år, boken kom ut 2017 och 2018. När boken kom ut var jag så trött på det här ämnet, för jag hade rotat så mycket i det, så jag tänkte jag hoppas jag aldrig mer behöver se en enda skogsbrand. Det var 2017. 2018 så kom den första branden som var ännu värre i Hälsingland. Och det kom också en global, liksom nästan pandemi av katastrofala bränder världen över. Och så där har det bara fortsatt. Jag har tappat räkningen med det här laget. Och under ett antal år så ansåg liksom medierna och radio och tv och så där att jag var något slags levande lexikon om skogsbränder. Så varje gång det urartade och blev en katastrofal skogsbrand, då ringde jag in till tv-studion och fick kommentera det hela. Så det var som att det hade varit bra att ha någon slags, inte vet jag, professur i botten eller något sånt. Jag är ju bara liksom en vanlig frilansjournalist och författare. Jag försöker göra mina grejer också liksom. Men så på sätt och vis är det skönt. Det är dåligt för mig att skogsbränderna har blivit ett sånt enormt fenomen så att alla kan det nu. Men det är skönt att jag som person kan retirera lite grann från att vara den här eviga frågelådan i ämnet. Idag så är det mesta av det här brandområdet kalhugget. Man pratar om fotbollsplaner och hur många tusen hektar det är. Och det säger ingenting, det är ett abstrakt mått. Men jag har ett mått som alla svenskar kan relatera till vad de än tycker om den platsen, Stockholm. Och folk hisnar i regel när jag talar om att det här brandområdet som nu är ett Nordeuropas största brandhygge, det är alltså lika stort som 3,5 Stockholms innerstad inklusive vattnen. Så stort är det. 3,5 Stockholm brann upp på 5 dagar. Och inte någon liten mysig svedjebränning eller naturvårdsbränning eller någonting sånt, utan en sån här megabrand som går fram som en dammsugare. Så den pulveriserade allt löst som fanns på backen och förde upp det i atmosfären. Och sen har vi inte sett till det mer. Så matjorden, förnan, allting bara... Så det är en slags halvöken med döda träd. Så såg det ut. Man avverkade och räddade så mycket virke man kunde. Oftast jättedåliga affärer, särskilt för mig, i min erfarenhet. Det är ungefär som att bränna ner huset och försöka sälja det sen. Det är jättesvårt att arbeta i bränd skog med maskiner. Det är farligt, det är besvärligt. Så då stiger arbetskostnaden. Så en brandhuggning sålde jag. Jag fick 40 000 för virket och jag betalade 80 000 för arbetet att få ut det. Så så går det liksom med bränd skog. Men idag så tittar jag liksom ut ifrån mitt föräldrahem på en horisont som är till stor del förvandlad. Jag har utsikt mot brandområdet i 2-3 väderstreck. Det står kvar döda träd. Det ligger nakna klippor som ingen har sett sedan inlandsisen drog sig tillbaka. De har varit beskogade sedan dess ända fram till nu. Och när man är ute och går i det här brandområdet så är det liksom en fantastisk terräng. Jag växte upp där, det var alltid samma. Det var igenvuxen, tråkig, pappersmassa, produktionsskog, gran och tall. Och nu så är det liksom
nakna klippor, döda träd, huller om buller som kan ramla när som helst, en massa aska allt jämt. Klippor och stenar som spricker som trasigt glas bara man lutar sig mot dem fortfarande. På andra håll så har naturen svarat på branden precis som föregående talare har beskrivit och vuxit upp något alldeles kolossalt. Så det var liksom, det är både ett stort trauma och man fick en ny identitet som så att säga skogsbrandsöverlevare. Jag har liksom alltid varit stor konsument av spänning, men jag tittar inte på en deckare eller thriller eller någonting sånt på 3-4 år. För jag hade fått så mycket adrenalin så jag behövde liksom få det ur kroppen och lugna ner mig efter det. Ja, som sagt var boken Brandvakten i restaurangen efteråt. I butiken? Butiken, ja. Det är också. Det är nog, den är i butiken, men där du också håller till, eller? Ja. Vi la den i restaurangen. La ni den i restaurangen? Okej, ja. Då är den i restaurangen. Oh, skogsbrandsöverlevare. Tack för den här. Man kan höra det om och om igen och man förflyttas dit. Och det är inte bara trevligt. Men jag tackar dig för att du förflyttade oss ur branden också. Ja. Och in i ett slags efteråt. Och där är vi ju inte ensamma. Nej. Där är det allt fler människor i världen idag som befinner sig i ett slags, det extrema är det nya normala. Ja. Och det är ju en anledning i sig att tala om det och försöka förstå det och forska om det. Och det har också nästa talare gjort. Tack. Nu kommer en till etnolog, Maria Wallström, som är verksam på Södertörns högskola. Man säger ibland lite mindre, lite yngre, lite coolare än Stockholm, har i alla fall dina kollegor sagt. Ja, men du är också kopplad till FoU i Hälsingland och lite typiskt för din forskning tror jag att du tar tag i samhällsrelevanta frågor och du hjälper också till ibland och gör utredningar och regionspecifika ämnen. Och Sven-Olof nämnde ju att det här omskakande som hände oss i Västmanland, det fortsatte ju. Alltså det dröjde ju inte länge så kom det rapporter om enorma bränder också i Jämtland, Hälsingland, Dalarna. Och du tillsammans med Jenny Ingridsdotter från Umeå universitet gav er på att ställa frågan, ja, men vad gjorde folk? Vad hände efteråt? Hur mobiliserades byarna? Hur omorienterar man sig efter en sån här sak? Och du ska tala just om det. Skogsfolk, relationer och ansvar under skogsbränderna 2018. Ja, tack så mycket. Ja, där sparar jag lite tid för jag hade tänkt nämna Jenny förstås som är projektledare för det här projektet som vi har på med. Och också att vi hållit till i 3 av de mest drabbade länen 2018. Jämtland, Dalarna och Hälsingland. Och det har varit då 3 specifika byar som vi har tittat på. Färila, Lima och Hammarstrand. Eftersom de har varit aktiva i den lokala mobiliseringen under bränderna. Och deras minnen, vi intervjuar ju dem 2 år efteråt. Men deras minnen, precis som Sven-Olof var inne på här, de är glasklara. De vet, de kan ange exakt tidslag när de såg den första rökplymen. Så att det har verkligen varit tydliga och fascinerande berättelser att ta del av. Vi har pratat med alla relevanta aktörer vi har kunnat hitta på den lokala nivån och samtidigt försökt hålla ungefär samma kategori på alla 3 orterna. Så att vi har pratat med 38 personer som har lagt i det här projektet. Och en av de saker som jag tänkte lyfta fram på den här relativt korta tiden, det är det här med relationer. Att det visar sig ha varit väldigt avgörande. Dels relationer med varandra. Alltså att veta vem som kan vad, vem som har vilka resurser. Det har varit en väldigt viktig resurs i de här alla 3 samhällen. Och förstås relation till platsen, alltså lokalkännedom. Delvis, apropå GPSer som inte fungerar, alltså att veta bakvägar till där det brinner och ha koll på geografin.
men också ett starkt engagemang för platsen som ibland gick i total clinch med räddningstjänstens fokus på att rädda liv. Särskilt då räddningstjänsten ibland har haft i uppdrag att vara ställföreträdande ambulans i den nedskurna beredskapen på landsbygden. Så då har man haft dubbla uppdrag som i första hand har gått ut på att rädda liv. Så att det har varit en del sådana clincher kan man säga. Sen har vi också förstås relationen till skogen, och den har ju alla haft som vi har intervjuat. Alla har haft någon typ av relation till skogen. Långt ifrån alla har varit skogsägare. En del har varit skogsägare, andra har varit jordbrukare eller arbetat i skogen som plantörer. Eller helt enkelt haft det skogshabitus som Beppe var inne på. Alltså att man har växt upp med skog. Man är van att befinna sig där och man har en väldigt stark relation till specifika platser i skogen. Och den har närmast tagit sig existentiella uttryck kan man säga. Det har funnits citat som att om inte jag hade fått hjälpa till så hade jag gått sönder. Eller när polisen försökte stoppa mig så sa jag bara då får de skjuta mig först. Så att det har verkligen varit starka känslor knutna till den här skogstillhörigheten. Om man har haft liknelser när man har beskrivit det här med elden, som till exempel att det har varit som ett krigstillstånd. Och apropå det har jag ett litet citat här. Det var inte alls som ett krig, det var någonting som var mycket värre. För att i ett krig kan du i alla fall vifta med en vit flagga eller någonting. Det kunde vi inte. Släppte vi slangen och gick därifrån, då var slangen avbrunnen sen. Vi hade ingen att förmedla med. Och det här är en bild som inte jag har tagit, utan det är en bild som har vunnit ett pris, vill jag bara säga. Per Ekdahl, journalist, som har tagit den här fantastiska bilden. Så man har också beskrivit skogen som ett väsen, som framförallt Jenny varit inne på. Alltså ett väsen som undvek vissa hus, som kunde hoppa över stigen i vissa fall eller hoppa över vattendrag. Elden har beskrivits som en orm som vi såg här i den första bilden i mitten. Eldormen, den är tagen med drönare uppe i Jämtland. Och som ett vattenfall. Den rann ner för en bergsida i Jämtland så att någon jämförde det med Katla i bröderna Lejonhjärta. Så att det har funnits många sätt att beskriva elden kan man säga. Och apropå det här med skogshabitus så har vi haft de här kategorin skogsfolk som vi har laborerat med. Som tidigt väckte genklang att jaha, ja, men det är en viss sorts människor som vi kan skicka ut i brandsläckning. Långt ifrån bara räddningstjänsten som var ute. Först på plats på alla tre orter var en autonom, informell samling människor som bara kände att jag måste ut och släcka. Annars så, apropå, går jag sönder. Det var en av dem som uttryckte det så. Och en av de grupperna ser ni här på bilden. De bildade senare för de resurser som de fick efteråt så bildade de ett skogsbrandvärn, Hovra skogsbrandvärn. Och de skapade då sitt eget lilla team och har nu en egen liten brandstation i samarbete med räddningstjänsten i Ljusdal. Det har också växt upp skogsbrandvärn lite här var i Sverige. Så det är någonting som kanske kommer att komma. Och det är någonting här som jag skulle vilja benämna som landsbygdens superkraft. Alltså en slags sovande territorialitet, för att låna ett begrepp från en antropolog som jag tyvärr har glömt namnet på. Sleeping territoriality, alltså att det är någonting som bara visar sig när det behövs. En hjälpsamhet, en beredskap att rycka in som finns där latent och som därför inte syns i offentligheten särskilt ofta. Så det är en kombination av resurser, alltså kunskaper, maskiner, kontakter och nätverk som ofta kvinnorna organiserade, för det var lite könsuppdelat så. En del kvinnor var ute i brandsläckande insatser, men flera var sysselsatta med ledning och koordinering av insatserna. Och innovativa lösningar i en mix som enligt internationell forskning gör det relevant att prata om att det fanns en resiliens i de här lokalsamhällena. En motståndskraft.
En motståndskraft. Men då är min fråga, ska det behövas? Och jag har upptäckt att en del av dem vi intervjuade var livrädda och sa att var det så här dåligt med våran beredskap? Jag kommer att skaffa en egen brandslang nu, för jag litar inte längre på att staten finns där när jag behöver. Eller att samhället finns där. Tilltron har vacklat i väldigt många fall. En del, framförallt tänker jag på ett äldre par som jag intervjuade som sa att eld och vatten, det är mäktiga krafter, sa de. Och de hade helt gett upp idén om att få någon slags upprättelse, för det de upplevde var en räddningstjänstens fel vid insatsen, att de lämnade för tidigt. Eftersom det här var en brand som gick, som en del har nämnt här redan, djupt ner i marken, så lämnade räddningstjänsten vid ett tillfälle branden utan eftersläckning för att de såg att det ligger på ett näs i en myr. Vad kan hända? Och så fick de inte tag i markägaren, för markägare är också ett problem när de är kanske 80 år och bor 100 mil bort. En av dem bodde i Skottland till exempel. Då är det svårt att kalla in dem som ju har ansvar för eftersläckningen. Så att man kan konstatera att det lokala är viktigt, men det måste vara nästlat, som det ibland kallas, i andra nivåer för att det här ska fungera framöver, om vi nu har såna här situationer som ser ut att bara växa. Så att slutsatsen från våra studier, vi hade en slutkonferens där vi verkligen processade fram vad är viktigast, och då deltog det nya aktörer också som vi bjöd in, som hade visat sig vara relevanta, som Jägarförbundet, LRF Maskinringen och någon mer organisation som jag inte just nu kommer ihåg. Men det de var eniga om allihop, det var att det viktiga är just det här tidiga lokala insatser. Och det kan man heller aldrig planera bort, för det kommer ändå uppstå för räddningstjänstens del. Så det är någonting vi kommer att försöka förmedla till dem i en rapport vi håller på att jobba med just nu. Att det gäller att samarbeta med lokala krafter. Göteborgs stadsbrandkår var ju verksamma även i våra bränder. Och det finns många historier om vad storstadsbor kan uträtta i en skog. Och de historierna var inte nådiga kan berätta. Det var hisnande saker som kom fram. Så att våran slutsats i projektet, eller ett av dem, är väl att det bästa för att hindra storskaliga skogsbränder, eller lindra kanske, är livskraftiga landsbygdssamhällen och en fungerande nationell beredskap. Båda två behövs. Och sen tycker jag avslutningsvis att det var lite lustigt att Sven-Olof nämnde det här med om en av bränderna hade drabbat Stockholm. Jag har en karta på det. Det här är Färilabranden utlagd över Stockholmsområdet. Så att det är också, apropå historier om storstadens närvaro på landsbygden, så finns det ju också en slags urban norm i hur vi ser på det här med landsbygd. Ska man få bo där? För vem har vi landsbygden? Och på vilket sätt kan den användas? För det är det som man ofta ser på, eller hur? Som vad och när? Är det bara en vecka på sportlovet och lite grann på sommaren som den ska finnas där och stå till tjänst? Eller ska vi tänka att man ska få bo där året om och kanske ta hand om sådana här situationer? För att det blev ganska uppenbart att Hammarstrand, som fick den minsta branden, där låg branden närmast samhället och den informella insatsen var störst och uthålligast. Det var 40 personer som gick med granruskor, apropå, i den branden och kämpade i flera dagar. Och sen har det varit den brand som blev störst var den som låg längst ifrån där det bodde människor och där det också var mest monokultur på skogen. Så att människor, tänker vi, är bra när det gäller skogsbränder. Och ni får väldigt gärna höra av er om det är så att ni vill veta mer eller få den här rapporten, för att den kommer att ligga tillgänglig för alla, förhoppningsvis ganska snart. Tack så mycket.
tänk att fast det är så olika ingångar och olika material, så tycker jag verkligen själv att det finns så spännande trådar mellan era presentationer. Och det slår mig att alla talar också om erfarenheter. Och det finns ett slags lokalt perspektiv. Mannen som sitter ensam mitt i eldhavet på taket i Anna, upptäckningen som Anna hade, och försöker att bara hantera sin situation där egentligen när elden närmar sig. Han är nästan som ett eko när du berättar om upplevelserna av att se den egna skogen och flera generationers arbete försvinna och inte veta vad som händer. Sen tycker jag du för in oss lite på vad behövs, vad kan vi göra, och lyfter också att det lokala står inte passivt, utan ibland har de fått slåss för att ta plats i arbetet. Och sen har vi det här med de traditionella kunskaperna. Kanske kan man till och med se det här territorialiteten som vaknar, eller vad du sa, det här. Man talar ibland om krisens gemenskap också. Att det kanske också är en slags traditionell kunskap som behövs. Så jag vet inte riktigt var vi ska börja egentligen. Men en sak som jag undrar är, har ni någon spontan sak som ni vill fråga varann eller säga till varann? Jag börjar gärna. Men jag tycker det var så spännande du sa om att det finns den latenta liksom solidariteten eller landskapet. Och jag var ju precis nu den afrikanska svinpesten som har slagit ut också i samma område nu i Fagersta, Norbergområdet. Så var jag på ett möte som arrangerades då av Jordbruksverket och av I Folkets hus. Ja. Det var både i Norberg, men jag var i Fagersta. Och det var efteråt så sa han då som en statsepizootolog att det var så fascinerande, Karl Ståhl som han heter. Han sa att det var så fascinerande, här har plötsligt mobiliserats 300 eller 400 jägare. Så att man liksom på något sätt, jag tyckte det var så kul det här med att plötsligt var det jägarna som en kategori som var de som gick man ur huset för att liksom ta tag i den här saken. Och jag undrar om det kan ha någonting att göra med det, liksom både till er två. Kan det ha någonting att göra med erfarenheterna från bränderna? Att man hade liksom redan byggt upp någon slags, alltså inte solidaritet är fel ord, men vad var det begrepp du använde, men någon slags latent sovande territorialitet. Ja, alltså. Jo, men absolut, för att det gjordes ju redan direkt efter branden att man skickade runt, åtminstone i Lima, en lista på jaktledarna med telefonnummer. Det lämnade man in till räddningstjänsten. Och det togs också upp på vår slutkonferens, att det är ju de som vet. Och då var det någon som sa, ja men är det bara lokala som jagar? Nej, men vi som är jaktledare vet ju vilka vi kan skicka ut och inte, så. Att jag tror att det kan mycket väl vara ett arv från bränderna, det tror jag. Jag kan inflika, det finns absolut en latent beredskap där man har varit med om något sånt. Svinpesten sa du. På midsommarafton så bröt det ut en våldsam skogsbrand en liten bit ifrån mig. Det var faktiskt min barndoms bästis som hade beställt röjning, men inte räknat med att röjningsgubbarna skulle sätta igång på midsommarafton när det var snustort. Men snart så stod hans skog i ljusan låga. Och hela Karbenning då avbröt sitt midsommarfirande för att rusa ut och släcka. Och sen så pågick detta ideella arbete i 2 veckor någonting, tror jag, tills man hade fått stopp på det totalt. Så där satt man inte och väntade på att någon annan skulle, att typ brandbilarna skulle komma. Egentligen en fruktansvärd känsla av att inte hjälpen kommer inte där man förväntar sig. Det kan faktiskt också skapa en större styrka i någon mening. Inte att man ska sluta ställa krav på det, som du säger Maria. Vi ska fortsätta och hoppas på något annat. Men att det kan finnas en beredskap att handla och att kontakta varann. Ja. Det sa ju flera också efteråt, att nu vet du ju. Nu vet vi hur vi gör, så att nästa gång kommer vi vara mer beredda. Så, men en sak jag tänkte på när det gäller era andra, det var det här med naturvårdsbrännare. De hade ju en aktiv roll också 2018. Alltså någon slags moderna
eldmagiker och skviggare som gick runt och rådgjorde. Och speciellt i en plats vet jag att den var väldigt central, för den hade både lokalt kontaktnät och naturvårdskunskaper och blev dessutom insläppt i stabsvagnen. Så det gjorde stor skillnad. Så det är ju väldigt intressant tråd, tänker jag. Det här med att kunna kontrollera bränder spelar också roll när det gäller de här ofrivilliga. Faktiskt. Här finns det en koppling till situationen i Australien, vet jag. Där man just försöker vända sig till, till exempel experter på eldning i gräsbränder i ursprungsbefolkningen, som alltid har vetat att hur man motar eld med eld, att man måste ha ett slags brandgator som uppstår genom att man formar landskap med eld. Så det är ju intressant att en del av det här, man behöver inte bara se det som att nu har vi tagit exempel på historiskt eldkunnande i liten skala som var ofarligt, men den sortens eldkunnande, när det försvinner så ökar faktiskt risken för större bränder. Och monokulturen i skogsbruket har ni också tagit upp. Mm. Ja, jag fick en mejl i morse av en forskarkollega i Kalifornien som sa, det är lustigt att du ska prata om det där idag. Vi har just fått höra att vi nu går det inte att andas egentligen utomhus utan gasmasker här på grund av eldsvådan i Oregon och så vidare. Och inomhus måste vi ha luftrenare. Så att, tror ni att den här sortens beredskap till samarbete, nätverk, allianser, en gemenskap i en ny utsatthet, kan den också gå över gränser? För det här är ju en global problematik. Jag hör ju också irritation stad-land i det här, men kan det... Vi talar om det lokala, men problematiken är ju också global. Jag tänkte, en sak som jag tänkte säga, just när man pratar om Sverigebruk, för det är också att man, det säga, du jobbar med eld kontinuerligt, så att säga, eller du bränner i den. Men jag tänkte, det är en sak som jag glömde att säga på mitt, var att samtidigt så har Sverigebruk använts som en större kategori, som man säger massa olika saker som sker. Så exempelvis i Indien så har man ju, man bränner risfält efter man har skördat. Så bränner man risfält, och det här är en stor källa till luftföroreningar exempelvis i Delhi. Alltså det blir så, allting blåser precis efter de stora odlingsområdena. Och då kan man en del tänka att åh, det är Sverigebruk. Och på samma sätt som i Amazonas, alltså, när du hugger ner regnskogen för att sen liksom bränner och sen för att det ska bli betesmark eller för olika typer av plantager. Jag ska säga att det är inte det Sverigebruk vi pratar om här, utan det är ju liksom att man omvandlar markanvändningsomvandling. Så jag tror att det är två olika saker. Så elden kan ju användas på olika sätt där. Men jag tänker mig just det småskaliga, när du har det som en odlingsform, så tror jag ändå att, som jag var inne lite på, som är skillnaden, men just för Sverigebrukare, att det, man pratar ofta att det bygger upp en solidaritet, community. Alltså det bygger en känsla, man gör det tillsammans. Medan när man går över till andra odlingsformer så finns inte det, utan det, då gör man liksom, alla har fått sin lilla egen del. Och då har du den här ensamma som Sven-Olof berättade om, som försöker ringa brandkåren medan det fortfarande bara är en fotbollsplan. Ja, jag kan inflika till din fråga att jag brukar fåfängt påstå att man ska placera problemet där det hör hemma. Och det är ju då solidaritet, byanda, frivilligkrafter, civilsamhället i all ära. Men här i Sverige, här i Norden där vi är nu, i Taigan, så är skogen, som jag har berättat, en industri. Den svenska skogsindustrin är stenrik. Den gör pengar som bara den. Vi har Sverige, världens femte största exportör av trävaror. Världens femte största. Ni fattar hur mycket pengar de drar in. Och då är det så att alla högriskindustrier när det gäller brand håller sig med egna privata industribrandkårer. Om du driver ett oljeraffinaderi och det tar eld, då ringer du inte kommunen. Utan då har du en egen beredskap, egen utrustning. Om du bygger en fabrik, då kräver lagen att du bygger brandväggar, sprinklersystem, nödutgångar, brandsläckare och så vidare. Skogen? Nej. Man får anlägga den hur man vill.
Och man behöver inte ha någon beredskap för att släcka om det tar eld. Och det anser jag behöver ändras. Fast det stämmer ju inte riktigt, om du ursäktar. Nej, du kanske säger emot. Nej, men alltså det finns ju en skyldighet för skogsentreprenörer att ha släckutrustning med sig. Ja, det stämmer, och, det stämmer. Och det finns också krav på eftersläckningsarbete för skogsägare. Ja, de två sakerna är helt riktiga. Entreprenörerna behöver ha lite vatten, det som maskinen kan bära, och brandsläckare. Stämmer precis. Och eftersläckning, det är en annan diskussion som jag tycker är mycket intressant. Vi var inne på det här tidigare, att någon ny, det flammade upp någonstans där ägaren inte helt saknar möjlighet att eftersläcka. Jag menar mera att skogsindustrin måste börja ta ett större ansvar för sin egen råvara istället för att bara luta sig på frivillig krafter och kommunal räddningstjänst. Här ska jag fråga att jag tycker det var så intressant, för jag också håller till i Norberg, och en sak som jag tycker var så slående efter branden i Norberg var att precis som du sa, eller jag tror också båda ni, att folk kommer ihåg exakt vad de gjorde när det brann. Men i diskussionen efteråt så var det nästan ingen, eller jag hörde aldrig någon, det var några få röster som ville liksom diskutera ansvaret. Utan det var ungefär som att det ändå var någonting naturligt. Och det här tycker jag är intressant. Alltså att på något sätt så kom ändå industrin ganska ansvars... Alltså det var ingenting som lokalsamhället ställde dem till svars, upplevde jag. Nej. Är det någonting som verkar... Men du, kopplar det till eldormen och väsendet som hoppar över sjön? Som, att någonstans blir det naturkraften i berättelserna eller i upplevelsen? Ja, jag tänker på... jag vill kvar här med industrins ansvar, för det jag tycker är jätteviktigt. Det blir lätt att man skyller hela klimatfrågan på skogen och då gärna Svenska kyrkans skog eller någonting som man kan komma åt. För den privata kommer man liksom inte åt. Nej. Och det är en jätteviktig sak att rikta ljuset mot det. Ja. Verkligen. Och jag tänker att de som deltog i släckningsarbetet, det var ju även sågverk i vissa fall som ju har egen brandutrustning, och även vissa skogsbolag. Men grejen är att man kan ju som räddningstjänst, om det inte går att nå markägaren, så kan man ju ta in externa och sen skicka räkning till markägaren. Så det har de fått kritik för, vill jag bara säga, på det här stället där det släpptes loss. Det har de fått kritik för i en utvärdering efteråt att man inte gjorde. Så man har, det finns ju möjligheter, och jag tror att man delvis har lärt sig, framförallt där med samverkan, apropå att gå över kommungränser, så har man ju mycket större så här räddningsregioner nu för tiden som sköter sambandet. Men jag tänker på de här skogen som en resurs på väldigt olika sätt, och att det är klart att det blir konflikter. För någon är det den stora inkomstkällan, och för andra är det den miljö man lever och bor i och rör sig i och så vidare. Och även kring det här tidiga svedjebruket så var det ju konflikter, till exempel kring svedjebränningen. Ömsom bjuder man in, ömsom stoppar man. Så här går det ju också en röd tråd historiskt. Och jag har funderat också på, i det ögonblick man inte längre har den här skogen, eller skogen är kvar, men den är helt förändrad. Stenarna spricker som glas, säger du. Eller idag när människor är faktiskt portade från skogen medan jägarna letar efter vildsvin som är smittade. Alltså det här är ju också ögonblick när vi anar vad betyder det att inte ha tillgång till skog? Vad är det egentligen vi förlorar? Och vad är det vi förlorar när någonting finns kvar men är oigenkännligt? Är det någonting ni vill kommentera, eller är det för deppigt att släppa in och fråga från publiken? Vi kan ta det som... Ja, hej. Jag undrar, nu kanske det är lite tidigt och det kanske inte finns något samlat ännu, men vet man om det är något... Ja, vi fick ju höra nu att det var monokulturer, och det, i Norbergsbranden där, nära Nyhytten, så stannade det inte förrän det kom emot ett område med blandskog. Vet man där kring, det är säkert för tidigt, för om det inte finns någonting att växa i så kan man ju inte gärna plantera någon skog. Men vet man därifrån eller uppifrån Hälsingland, Jämtland, Lima,
hur man har gjort. Har man lärt sig någonting? Har man ändrat på någonting? Planterar man skogen på något annat vis där så att det inte händer en gång till med samma monokultur och samma galna brand där och kanske kring i angränsande områden som ja, folk som har berörts av det? Ja. Ja, alltså det finns ju, nu för tiden så lär man ju ut redan på röjningskurser att man ska spara blandskog. Så det har ju satt sig någonstans och räddningstjänsterna har ju också lärt sig. Men vad skogsägarna har lärt sig, jag tänkte återvända till det du sa Sven-Olof om storskaligheten. Eller om det var du som sa det. Alltså att det är någonting med det här lokala som bygger på den här allmänningsidén att vi har en resurs här som vi behöver förvalta och då ser man till att ta hand om den på ett sätt som gör den förnybar och då har man liksom en känsla för man kanske använder blädning om man är mindre skogshuggare, förhoppningsvis gör man det alltså att man inte att det ligger någonting i det här gemensamma ansvaret som är någonting värt att lyfta fram tänker jag, för det storskaliga blir så abstrakt. Och det, då blir det ingens ansvar. Så jag tänker att om man kombinerar den insikten med att det måste finnas ett nationellt och regionalt och lokalt och internationellt stöd, då... Nu börjar vi snacka. Ja. Men sen tänker jag att det är flera faktorer också. Vi talar ju om det här att man säger att tidigare var det, för att ta det här amerikanska fallet igen, vi hade en slags eldsvådesäsong och det var en del av sommaren när det var väldigt varmt, men nu är det en sån här fire season året om. Mm. Så att det är klart att hur skogen ser ut är en sak, men hur klimatet ser ut generellt är ju en annan. Sen hänger de ihop, men nu ser jag att det var fler händer här. Hej, jag är skogsägare och skogsfinne. Och min fundering, förutom att jag numera parkerar bilen på ett visst sätt varje sommar, så är det den här kunskapen som skogsfinnarna hade. Det var ju inte bara att de sprang runt med magi runt de här eldarna, utan de fällde ju faktiskt från fyra håll. Och så blev den här explosionen som gjorde att elden dog. Är det någonting som vi skulle kunna ha tagit med oss, ta med oss nu? Är det något som skulle kunna ha gjorts när de här bränderna kommer? Om du tänker på motelds... Ja, det gjordes försök till det i Färla. Och det var lite tragikomiskt för att det var en fransk pilot. I Frankrike jobbar man mycket så. Det var en fransk flygplanspilot som provade det här. Men han hade glömt att kommunicera det ordentligt till den lokala räddningstjänsten. Så de vattenbombade det direkt. Det finns också fler historier om det här, att det var någon eldningskanna som inte var på rätt ställe. Det finns många historier om hur man har misslyckats med det, men ja, det gjordes försök. Misslyckade försök gjordes. Men det är ju en intressant sak att det togs upp. Ja, visst, har vi tid med en till. Ja, hej, Kerstin Bergen. Jag har tidigare jobbat på Värmlands museum och Torsby Finnskogscentrum. Och nu är jag naturligtvis jätteglad att höra och veta att skogsfinnarna kommer in i Nordiska museets nya basutställning. Vi är ju många som har jobbat med detta för att lyfta fram skogsfinna. Och min fråga är, varför kom Nordiska museet på att de skulle ta in skogsfinnarna? För Kejlan var ju verksam fram till 1924. Hans samlingar kom kring sekelskiftet 1900. Hans samlingar har, vad jag vet, aldrig ställts ut. Han samlade till Fingården på Skansen och så vidare. Men under 100 år har det ändå varit väldigt tyst. Och vad fick Nordiska museet att ta upp detta? Ja, jag kan försöka ge ett svar på det. Den här nya basutställningen som vi pratar om, Nordbor, det är ju den största satsningen på en ny utställning i museets historia sen. Ja, sen man öppnade första gången helt enkelt. Och det har varit en väldigt ambitiös satsning från första början. Där man har gjort allt man har kunnat för att ge en så bred blick på människor i Norden som möjligt. Hur har det varit att vara människa i Norden? Och sen har vi strävat efter att göra nedslag för att få svar på den frågan. På så många olika platser som möjligt. Där människor lever med olika erfarenheter i olika tider.
Och en del av att få in de där olika perspektiven har varit att se på de fem nationella minoriteterna till exempel. Och se deras blick på tillvaron. Nu är ju inte skogsfinna en egen minoritet, men de ligger ju under Sverigefinnarna. Så att det var nog den ingången. Och sen gick vi i samlingarna, vi gick bokstavligen runt i samlingarna för att inventera och vända upp och ner på allting och se vad vi har. För att se vad vi skulle presentera i utställningen. Och resultatet blir ju tusentals föremål. Och bland annat så stannade vi just vid Nils Keilands och andra människors insamlingar av finskogsföremål. För de är så slående och så vackra där de står i magasinet. Så där spenderade jag i alla fall många dagar. Och det var väl den andra ingången till hur vi fann ämnet. Och sen så kom det att få en form i utställningen. Mm. Kan jag bara fråga dig, var det svenskar som också svedjade? Eller kom svedjandet förekom inte i de här områdena innan de här grupperna kom? Jo, visst. Det gjorde det, ja, okej. Okay. Jo, människor och jordbrukare har ju svedjat som ett redskap, en del av jordbruket i alla tider. Men den här metoden, hota svedjandet, den var ny här på den här sidan Bottenhavet då, sedan skogsfinnarna tog med sig den hit i slutet på 1500-talet. Mm. Det var väl nästan fråga om ett slags aktiv arbetskraftsimport. Man ville åt en expertkunskap på svedjebruk. Men sen tror jag att, som Anna säger, kunskapen att röja mark med eld är ju liksom lika gammal som den agrara revolutionen antagligen. Och det är också, när vi var inne på det här med kolningen, talar Sven-Olof om, alltså när de här dagens stora skogsbränder härjar, en sak man hittar ute i landskapet är ju spår av kolbottnar. Man kan se trädrötter som har svedjats. Alltså det är en historia med brand på brand, men det är inte samma sorts bränder. Och det är ju faktiskt fantastiskt när museet går tillbaka till samlingarna och ska berätta. Det går inte att förstå Nordens historia utan att förstå relationen mellan skog, människa, eld, tänker jag. Och den kommer prägla vår framtid också. Vi börjar gå mot slutet, men jag tänkte dels berätta vad som händer framöver och uppmana er att stanna. För vi kom, restaurangen är öppen till 8, vi kan hitta varann, fortsätta samtalen. Sven-Olof signerar brandvakten i restaurangen. Och vi fortsätter ju samtalen om skogen också, Forest Labs. I vår kommer det handla om skogarna i norr. Så då måste jag bara passa på och nämna också. Men som en sista kommentar, vill ni som har talat här säga någonting om någonting ni vill tänka mer på eller tycker hände ikväll när ni fick höra varann? Maria? Ja, nej, men jag tyckte det var otroligt många trådar som liksom gick ihop. Så att det här blev ju väldigt bra, tänker jag. Det var allt från, säger jag förvånat. Nej, men det fanns väldigt många paralleller, både när det gällde brandbekämpning, relation till eld, hur man har sett eld och människors praktiska hanterande av det, förutom de känslomässiga aspekterna av anknytning till platser. Och det jag skulle vilja ta upp sist, om jag nu har chansen, och det har jag tydligen så länge jag pratar, men det är ju det här med, apropå bränningar, allmänningarna som bildades i Sverige på 1800-talet, de kom ju till för att man brände så hårt för att få bete. Det här var nytt för mig, så därför tycker jag att det här är intressant. I Dalarna bland annat. Så där brände man ju som ett sätt för allmänningens tragedi nästan. Att det var så många fäbodvallar och boskapsdriften var så viktig. Så det blev trycket för hårt. Så därför bildar man allmänningar. Så jag tänker att det behövs att man ständigt är med och gör insatser på det nationella planet för att liksom på något vis reglera det här problematiska, får man väl säga, förhållandet mellan människa och eld. Utan att det för den skull blir att man
tar ner motstånd, som Beppe var inne på med svedjebränning som tjuvjakt nästan. Det, är ju, det tycker jag var en fascinerande tanke också. Anna, kommer det in någonting i utställningen av detta? Ja, av människans relation till eld, tänker du? Ja, det gör det. Elden har ju varit en faktor i mänskligt liv hela tiden och överallt. För att laga mat, inte minst för att värma sig, för att inte frysa ihjäl här i Norden. Så elden har en förmåga att vara väsentlig i våra vardagliga liv, hur vi än har levt under de här 500 åren. Och säkert på många andra sätt kommer den också synas i utställningen, som jag bara inte kommer på just nu. Vi får komma och titta. Ja. Alltså, det jag har slagits av ikväll, det är nog, man kan säga att det här samtalet har förstärkt en nyväckt instinkt hos mig. De första åren efter skogsbranden så i Norberg så höll jag mig fysiskt borta från skogen. Jag vill liksom inte gå dit och titta på den. Så jag tog inte chansen att dokumentera platsen ordentligt innan de avverkade, tyvärr. Men det var den starkaste känslan då. Men jag har ju börjat återupptäcka den skogen, återerövra den kanske ordet, jag vistas mer i den. Den är totalt förvandlad. Det som fanns där är bara ett minneblott, som jag har berättat. Men ska man koka ner det i ett enda motto, så får man säga att en bränd skog är också en skog. Och det tycker jag vi ska komma ihåg. Tyresta nationalpark, Färila i Hälsingland, Västmanland und so weiter. Det blir en ny plats efter branden. Jag funderar på, om vi går tillbaka till den där Pyrocene-boken där. Jag tänkte på det sista. Vad skulle det innebära att föra tillbaka eld som en del, alltså skapa robusta eldlandskap? Vad skulle det innebära idag, så att säga? Det var en av tanken som jag har haft med när jag funderade. Det är klart, det kanske handlar om att bränna viss typ av skog med då också på ett annat sätt. Men det andra som jag funderar på, som jag hoppas kommer på den utställning, det är det här med svedjeråget. Är det någon som har smakat svedje? Alltså, svedjeråg, finns det kvar, odlas det någonstans i Norden? Gör. Oj, spännande. Oj, det måste vi pröva. Okay. Fantastiskt, ja, det ska vi gärna med pröva. Okej, okay, tack. Stort tack allihop. Och jag känner att jag personligen tar till mig, inte minst det här, en bränd skog är också en skog. Vi behöver lite hopp att saker växer upp och att vi kan samarbeta om de här sakerna. Tack att ni kom.